Nu får du duga. I'm sit there. I sit there. Men sitt där. Because my phone there. Hej allihopa! Jag är Sofie. Och jag heter Adam. Så... I den här videon så ska Sofie sminka mig. Nu har jag bara en slags foundation och puder, så det här kommer ju typ inte passa din hudton, men du blir säkert jättefin ändå. Det är bra att man säger Vadå, är den för mörk eller är den för ljus? Det kommer vara lite för mörkt. Han har någonsin sminkat dig förut. Låt den bara vara. Det här är ätbart. Ser vacker ut. Så inte din hudton. Jag lovar, penseln bits inte. Men den kittlade min näsa. Alltså om man bara ser det här på nacken, vet inte om det syns i kameran, men det ser för jävligt ut. Du är så elak. Du är så blek. Jag blekar i Sanna. Nej. Inte ens på halsen. Inte ens på halsen. Där ser du Sanna, hon är väldigt dum. Nej. Så knäpp. Men på ögonbrynen också. Nej, men jag tar bara här runt. Herregud. Jag fick någon i munnen. Måste jag typ gå och skölja av nu? Nej. Jag ska vara ärlig, det var inte så äckligt. Nej, men... Då kan vi... Är du klar? Nej. Det är inte så olikt. Du får se dig själv sen i spegeln. Se på en spegel. Då... Det här är då concealer. Som jag inte vet vad det är. Ja, skitsamma. Det får du. Jag köper de bruna. Där kanske blir det så här fail tutorial. Nej, det blir bra. Det är som att du bitchar mig. Nu. Okej, vänta. Jag gör ena kinden med den här. Varför suckar du? Du är så vacker, jag kan bara inte så här hålla mig. Jag blir så imponerad av mina förmågor här. Kolla i kameran. Det är typ ingen skillnad. Vi fortsätter. Jag kan göra något bra av det här, det vet jag. Jag tror inte det. Det är bra. Bara... Det är inte sådär. Tack. Ja, det får duga. Jag är väldigt nyfiken på det jag säger. För höga förhoppningar. Jag ska göra så att den ser smalare ut. Du är så vacker. Tack. Vill du välja vad du ska få ögonskugga? Nej. Vad fan var målet? Ska du blunda? Don't tell me what to do. I tell you what to do. No, I tell you what to do. Jag tror inte jag kan beskriva hur varmt det här är, hur mycket jag svettas. Jo, jag tror det går att beskriva med temperatur. 26 grader här inne. Jag försöker ändå göra mitt Så det kommer att se fult ut. Nej. Men som här penslar är så vassa och hårda. Passa. De är också vass. Va? Det här är ju så jättemjuk och Men det fin. känns vass som man kan. Så det här känns lite kul. Ska jag komma närmare? Närmare. Hej Kerstin! Vi har fått en liten ny gäst hit. Ja, de sitter bara här och svamlar. Ska vi sminka dig med? Nu ska du få eyeliner. Ja. Jag hade stoppa eyeliner från någon annan än mig själv. Vet du vad det här är för någonting? Det här typ till, vad heter det, ögonfransarna. Bra! Inte ögonbryn, jag blandar alltid ihop ögonfransar. Det är som att du ska rucka av dem till. Vad var det där för ljud? Vadå? Alltså det känns inte som att jag har makeup på mig. What? Ska du göra det där på mig? Får jag stoppa lösögonfransar på dig? Blunda. Det här kommer vara väldigt obehagligt sen du öppnar ögonen. Det kommer kännas som att någonting våldtar dina ögon. Alltså får man inte att skratta nu? Nej, vänta. Vi stoppar på andra också. Så här. Jag ska stoppa läppstift på det också. Det här är typ nästan klar nu. Och så får du välja här.
Jag mest. Den här. Öppna ögonen. Hur känns det? Väldigt typ konstigt. Mm. Alltså. Snart ska få man äta. Ska jag typ göra något med läpparna? Typ? Alltså, jag tycker du... Alltså till en början så var det katastrof med det här och så bara... Jag tyckte det blev ganska bra. Jag är ganska stolt över min insats här. Jag är stolt över dig, Sofie. Ja, och du har inte sett resultatet. Nej. Så nu måste vi ge en jävla spegel. Det är klar nu. Okej, är du taggad? Okej. Ja. Mm. Vänta. Är du taggad? Ska jag ge dig spegeln? Alltså jag är seriöst jättenervös. Jag får en klump i magen. Alltså min puls. Jag tycker jättelänge sedan. Alltså jag vågar nästan inte. Okej, vänta. Okej, jag ska räkna till 3. Nej vänta, jag är inte redo. 1. Har inte höga förväntningar. 2. Nej alltså jag vågar seriöst inte. 3. Alltså jag... Nej! Alltså... Jag ser så vacker ut! Alltså jag ser ut som en transa. Det var inte alls så mörkt. Så, Gud, alltså herregud. Alltså seriöst. Alltså mina ögon. Alltså... jag gillar att lite skäggstubb finns med också. Det är... Vänta, kolla nu. Vad spännande, vad kul. Det var intressant. Få göra det på någon annan, en kille också. Lite intressant. Väldigt intressant. Nej, jag är väldigt nöjd av det här. Har du något att tillägga? Nej. Nej. Men det ser ändå bra ut, tycker jag. Så vad säger vi? Är vi nöjda? Jag är Vi är nöjda. nöjd. Vi är nöjda. Bara. Fast jag kommer nog inte börja sminka mig på en daglig basis. Daglig rutin. Ja. Ja. Tack för att ni kollade. Ja, tack för att ni kollade. Syns vi nästa gång. Hej då. Hej då.